Intern kommunikation är hett. Det är riktigt hett. Faktum är att det är så hett att många företag idag spenderar mer pengar på intern kommunikation än extern kommunikation. Enligt Statistiska centralbyrån lägger till exempel företag med 50 anställda uppemot 60% av sin totala kommunikationsbudget på kommunikation som riktar sig mot den egna organisationen. Och det i sig, det är ju inte så konstigt, för effektiv intern kommunikation, det är nyckeln till en fokuserad organisation, engagerade medarbetare och i sin tur nöjda kunder. Men det är ju någonting som inte riktigt stämmer. För svenska företag, de lägger strax över 41 miljarder på intern kommunikation. Samma data visar också att det är 66 miljarder vi lägger på extern kommunikation. Samtidigt som vi hör det så är det just internkommunikationen och inte externkommunikationen som tas upp som en orsak när kriser uppstår, när förändringsarbete inte går som det är tänkt eller när man missar i det löpande arbetet. För oftast är det ju deadlines som missas på grund av bristande internkommunikation. Kommunikation mellan sig en projektledare eller produktion. Kunden som inte får en återkoppling när sälj har lovat någonting som teknik eller support inte kan leverera. Sen har vi ju klassikern, saker som hamnar mellan stolarna. Men oftast går det väl ganska bra ändå. Men borde inte någonting som tar nästan 60% av vår totala kommunikationsbudget göra ett bättre jobb? Låt eran internkommunikation inspireras av marknadskommunikationen. Faktum är att vi har jättemycket att lära av vår marknadskommunikation för att optimera vår internkommunikation. Börja med begreppet kommunikation. Skillnaden mellan kommunikation och information är att kommunikation behöver både en mottagare och en sändare. Kommunikationen innehåller ju såklart informationen, men information är just bara information. Därför är det viktigt att gå från att dela information till att kommunicera. Många företag har mängder av information. Den läggs på allt ifrån ett intranät, ett ärendesystem eller i någon form av mappstruktur. Men för att det ska bli kommunikation så måste det alltså involvera en mottagare och en sändare. Så för att börja kommunicera med medarbetarna så är det alltid bra att börja att mappa upp vem eller vilka som är mottagare och sändare i organisationens olika delar. Om du inte redan gör det idag, börja alltså med att målgruppsanpassa internkommunikationen precis på samma sätt som ni målgruppsanpassar er externa kommunikation. Och gör det på riktigt. Se till att de som har tillgång till informationen får det enkelt, kan kommentera och diskutera informationen. Om du har gjort det här, då har du faktiskt kommit längre än många andra. Se till att ni har effektiva arbetssätt och verktyg för att anpassa de här interna målgrupperna. Nu ska vi kika på 5 tips för att optimera er internkommunikation. Vi på Easy Telefoni, vi har hjälpt hundratals företag med smarta verktyg för att optimera deras internkommunikation. Och såklart så har vi lärt oss under resans gång. Därför så har vi sammanställt de här 5 tipsen som gör din internkommunikation lite bättre. Vi sätter igång direkt då med tips nummer 1. Skapa målgruppsanpassade interna kanaler och digitala arbetsytor. Grunden i all kommunikation är att man ska veta vad och vart man ska säga det. I vår plattform Easy Teams så hjälper vi dig med en social plattform där du enkelt styr vem som får vilken information och när. I Easy Teams så skapar du enkelt chattkanaler för era projekt, era avdelningar eller till och med en after work-grupp. Du bestämmer ju sen själv om det ska vara en informationskanal, en envägskanal eller en kommunikationskanal, alltså en tvåvägskanal. Tips nummer 2 då. Öppna upp för diskussion. Chattar och meddelande i all ära, jag älskar chattar. Men ibland går det ju snabbare att prata med någon, säg över telefon eller video. Därför har vi gjort det enkelt att starta upp ett videomöte eller en telefonkonferens i Easy Teams. Varje chattkanal finns en snabbknapp som gör att du kan ringa upp alla deltagare. Det här fungerar oavsett om man är vid datorn, surfplattan eller i mobilen. Tips nummer 3 då. Gör det superenkelt att hitta information. Det finns studier som visar att vi tillbringar nästan 20% av vår arbetsdag på att leta efter information och dokument. Samtidigt som man hör det så vet vi redan att vi spenderar 40-60% av vår totala kommunikationsbudget på internkommunikation.
Så för att internkommunikation ska bli mer effektiv måste ni och vi minska tiden man lägger på att söka efter ett dokument eller en fil. Man måste helt enkelt göra informationen lättillgänglig och enkel att hitta. Vi har byggt Easy Teams för just det här ändamålet. Genom att skapa en trådad konversation så behåller man ju såklart alltid kontexten i en konversation. Det gör det också enkelt när man vill gå tillbaka i konversationstråden direkt för att hitta någonting utan att behöva söka igenom hela chatten. Man kan också, om man är lite osäker på vart man hade den här informationen, göra en så kallad mastersökning där du söker i hela Easy Teams-registret efter en fil eller en chatt. Nummer 4 då, lämna över kommunikationen till dem det berör. På samma sätt som att externkommunikationen blivit allt mer interaktiv de senaste decennierna måste internkommunikationen gå samma trend. Vi har länge försökt att informera ihjäl våra medarbetare och det fungerar inte. Det är dags att involvera medarbetarna direkt i informationsflödet och att skapa en kontext kring det. Lite som för detta SAS-chefen Janne Carlsson sa en gång i tiden. Vi måste riva pyramiderna. Och det stämmer fortfarande. Så därför är det viktigt att ni ser till att det som berörs av viss information hanterar och ansvarar för den. Se till att de enkelt kan samlas kring den här informationen som berör deras team eller projekt. I Easy Teams kan ni enkelt dela med er av filer och dokument. Vår användarvänliga chatt gör det dessutom enkelt att skapa en diskussion kring den fil eller dokument som det handlar om. Det skapar relevant kontext och engagemang. Om man behöver fräscha upp minnet i efterhand så är det superenkelt och snabbt att få fram en lista på alla filer eller dokument som har delats i den här kanalen. Tips nummer 5 då. Glöm inte bort att integrera e-posten. För hur gör vi egentligen med e-post? E-posten kommer troligtvis finnas kvar länge och lägger grunden till mycket av vår externa kommunikation. Men risken är ju att e-posten riskerar att bli ett stuprör av information, där information lätt försvinner eller ännu värre glöms bort. Så för att säkerställa att alla personer som berörs av den information som förmedlas via e-post och att informationen är tillgänglig på rätt plats är det därför viktigt att integrera er e-post i er internkommunikation. I Easy Teams kan ni därför enkelt dela med er av e-post i era chattkanaler och diskutera vidare där. Det går också att besvara mejlet direkt i chattkanalen och det gör att ni slipper vidarebefordra mejlet ännu en gång och att all relevant information finns sökbar och tillgänglig för dem det berör på ett och samma ställe. Okej, men vad kan ske om internkommunikationen brister? När internkommunikationen inte är bra och strukturerad finns det en stor risk för att vi känner oss bortkopplade och inte är delaktiga i företaget vi jobbar för. Vi saknar informationen för att göra vårt arbete på ett bra sätt. Vi spenderar otroligt mycket onödig tid på att söka efter den här informationen. Vi blir oengagerade, ibland till och med besvikna och söker oss bort från uppgiften. Förändringsarbete inom en organisation riskerar att försvåras något otroligt. Kundupplevelsen försämras och kostnaden för att anställa och rekrytera ökar. Utvecklingen i företaget riskerar även att stagnera. Så det är ganska stora punkter som riskerar att gå helt åt pipan när internkommunikationen brister. Det finns mycket att vinna på att vi gör vår internkommunikation mer effektiv och engagerade. Det motiverar och väcker organisationen och det blir roligare att jobba om man får känslan av att man är delaktig och att man hela tiden rör sig framåt. Vi undviker såklart att saker faller mellan stolarna och det här genomsyrar allt ifrån ledningen till chefer, teamleaders och medarbetare. Syftet med intern kommunikation är att alla i företaget är välinformerade om vad som händer i företaget för att jobba effektivt och få en sammanhållning och en engagerande företagskultur. Så där! Det var det vi hade att säga om intern kommunikation. Vill du veta mer om hur Easy Teams kan hjälpa dig att skapa en mer effektiv och engagerande kommunikation i ditt företag eller i din organisation? Tveka inte att höra av dig till oss. Klicka på länken nedan så tar vi det därifrån.